Så, när du vill göra en intervjua en vän eller någon annan person, vem som helst egentligen, så behöver du ha en schysst idé i form av lite frågor. Du ska ju ha ett intresse av vad du vill fråga den här personen. Här har vi några exempel här på sidan här på frågor som vi tänker ställa i den här intervjun. Har du svårt att komma på egna så kan du ta de här frågorna och börja med dem. De finns att ladda hem här på sidan av filmen. Och eftersom vi inte använder några mickar i den här tutorialserien så tänker jag att det är viktigt att ni sitter i ett tyst rum där det är så lite ljud som möjligt i bakgrunden. Om ni ska vara ute så ska det helst inte vara stormigt och blåsa och så. Att det är tyst i bakgrunden så att man hör vad personerna i intervjun säger. Så några enkla frågor som: vad heter du? Hur gammal är du? Vad gör dig lycklig? Vad skulle du göra nu om du kunde göra vad som helst? Eller vad får dig att skratta? Men det är jättekul om du hittar på flera frågor eller helt egna frågor. Skriv ihop ett gäng frågor eller använd de här frågorna. Så i nästa film kommer vi gå igenom hur vi har tänkt när man filmar en intervju inomhus. Men det här går ju också att göra utomhus såklart.